God dag! Vi har ju tittat på olika sätt vi kan generera high maps och måla lite texturer och så vidare. Det finns ett program som gör det där helt automatiskt och med väldigt bra precision också för den delen. Programmet finns bara för Windows och heter L3DT, Large 3D Terrain Generator. Det L3DT gör är att generera en high map. och den genererar dessutom en textur som är lika stor som high mappen. så du lägger hela texturen på på hela high mappen helt enkelt i Unity Den kommer att göra en normal map åt dig också. Den kommer dessutom att på texturfilen då som då skapas en stor JPEG som täcker hela ytan. Den kommer att generera även blått där det ska vara vatten, det vill säga det ligger under havsnivån och eh, den kommer att hantera erosion och så vidare helt automatiskt. Så det finns en del olika program man kan använda sig av för att generera världar. L3DT är ett av dem. Det är gratis och fritt och allt möjligt och eh, gör precis det man hade förhoppningen att det skulle göra. Enda nackdelen med L3DT är att det bara finns för Windows. Om du inte sitter bakom just en Windows-dator så har jag genererat en del olika typer av värdar som du kan ladda ner ifrån webbplatsen. Så det finns några färdiggenererade värdar man kan använda sig av redan. Men Jag tänkte vi tar och hoppar in i L3DT och helt enkelt gör en värld. Så här ser L3DT ut när vi startade det. Det har massvis med olika inställningar man kan göra. Men den gör ett bra jobb med redan standardinställningarna. Så jag vill göra en ny värld. Så jag trycker på plusknappen uppe i menyn för att skapa mig ett nytt projekt. Första frågan är vilken typ av värld vill vi göra? Och för det mesta så är det en designable map som vi vill tillverka oss av. Det är det som funkar alldeles strålande. Så i de flesta fallen här så är det bara standardrekommendationerna som vi helt enkelt kör på. Så där high field size, ja hur stor vill vi att världen ska vara? 1024 gånger 1024 blir det jättebra. Jag kan här klicka i den rutan om jag vill göra sådana här neighborings så att jag får flera stycken filer och splittat upp alla filerna i delar. Men det vill jag inte. Jag kan då ändra lite presets här om det är default eller better for FPS spel och så vidare. Vi tar bara next på den där rutan. Design Map Size, om jag vill kan jag ändra det här på vilken storlek som jag vill ha där. Men det vanliga alternativet med 16 x 16 pixlar funkar bra och jag kan skapa mig nya presets. Det behöver vi heller inte göra. Här kommer vi då till den kanske den delen som då kan vara intressant att ändra saker och ting i. Hur mycket eller hur stor del av kartan vill jag ska vara sjö och hur mycket ska vara land? Hur mycket ska altituden ändras, det vill säga vill jag ha en ganska platt mark eller vill jag ha lite mer stigningar i den? Eh, hur mycket ska de olika sakerna som genereras, hur starkt avtryck ska de ge? Hur mycket noise strings och så vidare och så vidare. Hur mycket ska erosion ha påverkat det? Ska det vara ett fåtal sjöar eller många sjöar? Vilket typ av klimat vill jag ha? Om vi börjar med att säga att jag vill ha mestadels land. Det ska vara skapligt platt. Jag vill att det ska vara ganska mycket sånt och så vidare och så vidare så jag, jag klickar helt enkelt i vad är det för typ av värld som jag vill göra. Erosionen ska ha gått hårt åt den här och så vidare och så vidare. Vilken typ av climate vill jag ha i den här? Jag kan då välja om jag vill ha en vanligt tempererat klimat, om jag vill ha ett tropiskt, öken, om det ska vara en arktisk och så vidare och så vidare. Det finns även några jag kan välja för att demonstrera hur det ser ut på mars och så vidare. Låt oss säga att en vanlig tempererad blir bra och eh, även här kan jag då välja olika eh, Presets för eh, till exempel om jag vill reproducera Scottish highlands eller inte. Jag trycker på Next på den där. Jag vill ha alla maps jag kan få så jag fyller i alla maps. Viktigaste skulle jag nästan säga är texture mappen ihop med ja, high field och sånt där kommer vi inte använda oss av. Men texture mappen och eh, high field mappen vill jag definitivt ha. Så next på den där. Eh, sen kan man fylla i ännu mera saker här. Var någonstans ska vattennivån vara och så vidare och så vidare. Next på den där och jag får upp en lista på olika saker jag har valt. Next på den där. Solen. Hur, vilken riktning ska solen ha och så vidare. Eh, hur stark ska solskenet vara på min karta. Default-alternativet blir jättebra i det här fallet så jag trycker på Next-knappen. Och eh, saker och ting ser bra ut. Next igen. här och så vidare och så vidare Liteffekter och vatteneffekter jättebra på den där och sen så trycker jag i den där eh, hur stor Mapp vill jag ha, High Resolution Texture, den vill jag ha. Eh, hur stor ska den vara? Ja, man kan i den här versionen inte välja mer än 2048 x 2048. Så det tar jag och väljer och trycker på OK-knappen. OK nu lutar jag mig tillbaka under tiden som... Eh som programmet håller på att generera min värld. Det går förhållandevis fort och eh, någon minut ungefär brukar det ta och sen så är världen färdig. Så där då var allting färdigt och eh, nu har jag mig en eh, mapp som jag helt enkelt kan använda. Jag ser en vy uppifrån om hur världen skulle kunna tänkas se ut. Här är den blåa ytan som ni säkert anar är då var vatten befinner sig och sen så har vi den vanliga gröna tempererade zonen valde vi ju och lite grann om hur sluttningar ska se ut. Vidare så kan man då om man zoomar in lite grann i den här se att här har erosionen legat på lite grann och eftersom solen faller härifrån så har vi då mer tydlig erosion på den här sidan mot andra sidan av bergskammen där erosionen inte har gått på lika hårt. Jag trycker på knappen med massa floppydiskar för att spara hela mitt projekt. Var ska vi då spara projektet? Vi kan väl göra en mapp på skrivbordet som vi kallar för L3DT. Och nu sparar vi ut alla filerna på skrivbordet. Jag la dem aldrig inom mapp kom jag på. Så där. nu har vi alla filer som vi kan tänkas behöva. Designmappen. Vi har en highfield mapp. Tar ett litet ögonblick och laddar den. Här kan vi då se hur highfielden ser ut. Vi har en mapp över hur vattnet ser ut på den här. Vilka ytor som är vatten. Vi har genererat oss en himla massa olika mappar och vi kan då titta på hur de här mapparna ser ut. Attributes, mapp, Terrain, Normal. Här är Normal mappen som vi har. Vi har en shadow map, vi har en mapp över var ljuspunkter kommer och hur ljuspunkterna slår. Vi har fått oss en specular map och vi har fått som vi såg här en texture map också. Så nu har vi alla maps som vi skulle kunna tänkas vilja ha. Så de här vill jag då använda i Unity. Så jag startar igång Unity. Under Textures där vill jag spara alla filer som har med mitt L3DT-projekt att göra. Nu är det då inte alla filer som vi faktiskt behöver. Men de som vi faktiskt behöver är filen som slutar på TN, det är normalmappen Och jag behöver TX som är Textures. Mappen. Så de filerna behöver jag. Det är en fil till som jag behöver så jag återvänder till L3DT. Gå till vår High Field. Som ser ut på det där sättet. Högerklicka i den bilden. Säga Export. Av alla de här olika sakerna vi vill göra så vill vi då exportera våran High Field. Och vi väljer formatet rå på den där och ge den ett namn, exempelvis på skrivbordet som High Map. Så för att fixa det där så gå in under den här High Field mappen och exportera det som en råfil och lägg någonstans där vi vill ha den helt enkelt. Och okej okay på den. Nu har vi alla filer som vi behöver. Vi kan återvända till Unity och eh, kopiera in den här nya hime som vi hade vi släpper den så att allting ligger nu i textures mappen. Så här har vi normal mappen. Vi har eh, texture mappen och vi har våran high map Det finns en sak till vi behöver göra för den här texture mappen kommer att vara spegelvänd nämligen så för att fixa den här spegelvändningen tar vi och hoppar in i, i gimp öppnar filen som vi precis eh, hade på skrivbordet så hade jag i Textures-mappen la vi den här uh, tx-filen där då, -filen, och öppnar den. där. Den här filen, för att den ska funka så behöver den här roteras. Så vi säger Bild, Transform och Vänd vertikalt. Nu, när sjön är ner till där, då kommer det här att funka. Så jag tar och trycker spara i gimp. Och vi tar och sparar den här som, eller vi tar och exporterar den. Arkiv, skriv över den här. Så nu funkar vår fil bra. Med det gjort, när vi har väl eh, tagit och vänt den vertikalt, så ser vi att eh, den nya uppdaterade bilden finns här i. Nu kan vi ta och skapa oss en scen som använder sig av den här. Så återigen, 3D Object Terrain flyttar terrängen så att den landar där vi vill ha terrängen. Minus 500 och minus 500. Nu landar terrängen i mitten. Jag vill trycka på den här knappen och jag vill importera lite data som vi har. Den datan som vi har ligger i... Vi eh, skulle kunna dra den, va? Dra min himap till import raw. Det här funkar inte riktigt. Okej, då får vi ta den långa vägen. In i min textures mapp där himapen finns. Väljer himapen. Den frågar är det de här värdena som stämmer? Jajamensan, vi trycker på importknappen och här får vi upp våran highfield. Så där ser highfielden ut. Lite för mycket berg så vi tar och sänker ner bergen en aning. Kanske lite för mycket. Lite kullar vi väl vill vi väl ha kvar så där och nu kommer vi då till den stora fina grejen här. Vi säger paint terrain. Och vi vill ha en textur på terrängen. Vi vill skapa oss ett nytt lager att ha den här texturen i. Och där har vi bilden som vi helt enkelt vill använda. Så vi markerar den bilden. Och får... Den bilden på. Och vi får våra normal map på. Åh, våra normal map måste vi markera och säga att det är en normal map också. Uh, där är min terräng. Så. Apply på den här, nu är det Normal Map. Våran terräng här ser ju inte alls ut som terrängen vi skapade. Om vi zoomar in så ser vi varför. Den har upprepat sig jättemånga gånger och det vill vi ju inte. Vi skapade ju en bild som var lika stor som världen. Så det vi vill göra är att under Tiling Settings, vår bild, så vill vi se till att den här tajlar över alltihopa. 1024 gånger 1024 var det vi satte på den. Om vi nu zoomar ut så ser det här betydligt trevligare ut. Nu ser det ut som en riktig genererad värld och eh, vi ser var våra vattenpölar liksom finns i våran bild också. Vi kan naturligtvis se till att eh, efter vi har klarat kan vi då naturligtvis även ändra höjden på det här. Så om vi går in under höjdverktyget och säger att vi vill att höjden bara ska vara säg 60 meter så får vi till en 60 meters Höjdskillnad, det där har varit väldigt platt. Vi kan då ändra den till eh, 200 meter så får vi det här utseendet. Så vi kan i efterhand gå in och ändra alla värden som vi vill ha för att få det här som vi vill. Okej, okay. nu har vi gjort en bra bit och vi har en värld och vi kan då se om vi tittar på världen från sidan så ser vi att det här stämmer att eh, vi roterade våran mapp och det gjorde då att där det är lågt ner, tydligast blir det det här hörnet. Där det är lågt ner i världen är det blått helt enkelt. Så. För att den här ska bli ännu bättre så skulle vi kunna ta och fortsätta en aning med den här världen. Vi skulle kunna ta och rita lite mer saker och få in lite fler prylar för att få den här världen lite mer som vi vill ha den. Under Asset importerar vi paketet som jag har lagt ut. Unity assets kallas de och där har vi vatten. Vi tar och importerar vattnet. Allting i vattnet importerar vi. Jag ser nu att jag har fått en ny här som heter Water. I den finns det en som heter Water 4 och där finns det Prefabs. Jag vill använda Water 4 Advanced, så jag drar in Water 4 Advanced och släpper någonstans i scenen. Nu ska jag då se till att hela ytan under min karta vill jag ha som vatten, så smidigast göra det är att titta på världen rakt uppifrån och dra min vattenpöl till där den borde vara. Någonstans i mitten till att börja med. Sen skalar vi upp den så att den täcker hela världen åt det hållet och åt det andra hållet. Cirka så där. Kan jag flytta den så att den stämmer lite bättre. Cirka så. Jättebra. Jag brukar, nu ser vi att eh, stora delar av världen blev under vatten, jag brukar göra som så att eh, när jag har skapat mig en, en eh, vatten så brukar jag säga att vattnet ska ha en y-position en på noll. Jag tänker mig att noll är någon form av eh, vatten. En nivå så noll meter över havet liksom så jag brukar säga att vattnet ska vara i nivå noll och sedan tar jag terrängen och flyttar terrängen så att den matchar lite bättre mot eh, världen i sig. Om vi nu tittar här så ser vi då att vattenpölarna matchar ganska okej okay med hur eh, världen ser ut. Vi kan pillra på den här lite uppåt och neråt för att få det lite mer exakt som vi vill. Det här är bara en sån sak som tar lite tid att göra och ju mer tid man lägger på det desto bättre blir det helt enkelt. Så nu har vi fått in en liten sån värld också. Om vi vill titta hur världen ser ut på ett lite närmare plan så kan vi väl dra in någonting som kan gå runt och titta. Vi drar in till exempel en First person character. Importerar allt ifrån våran First person character. Nere i assets så har vi då fått in en First person character under prefabs finns det där en FPS kontroller. För att fps-kontrollen ska funka, den har ju en kamera i sig, så vi tar våran vanliga världskamera och tar bort den. Och sen så tar jag våran fps kontroller och drar in och släpper någonstans i scenen. Trycker på F för att komma lite närmare och se våran fps Så Sådär, nu kan jag väl ta och titta lite närmare på världen, så jag ändrar till play maximized. Och play-knappen. Och då Titta runt lite grann och här ser vi då vatten och vi ser texturen som genererades och eh, kan vi hålla på och springa runt. Här har vi en liten sjö mitt uppe i alltihop också. Eh, där borta har vi vatten. Det här la sig. Det borde ha varit vatten där men eh, man kan behöva göra om de här mapparna några gånger för att det ska bli riktigt bra. Så här har vi då en sjö. och eh, den här Vattnet ser ju ganska okej okay ut men det ser ut som det stormar lite mycket tycker jag. Vi kan ändra hur vattnet ser ut om vi går in under vattnet. Återfyra advanced. Återfyra advanced be består av en del olika TILES. Och de här TILESen rör sig lite mycket på lite mycket beroende på hur, hur, hur vattnet ska se ut. Man skulle kunna förklara att det här enkla vattnet som är i den här scenen är uppbyggt som en drös olika plan. Och de här planerna rör sig fram och tillbaka och det ser ut som om vattnet rör sig. Vi skulle kunna ta och kika lite grann och titta om vi kan förbättra det där en aning. Under Water4 Advanced Material finns det en shader här som heter FX Water 4 Om vi trycker på den där knappen så vecklar vi ut alla inställningar som den här shadern har. Här kan vi då ändra på olika värden för att få vattnet att gå lite lugnare. Wave speed till exempel, vi ändrar de här till någonting mindre något mindre helt enkelt. Hur kraftiga vågor vill vi ha? Ja, vi drar ner det här till någonting mindre helt enkelt. Och hur ofta ska vågorna komma? Det kan vi hålla på att ändra och pixa, och trixa på och har eh, vi då känner oss lite nöjda med det här resultatet så kan vi då titta på hur vattnet ser ut nu och eh, som synes så rör sig vattnet betydligt lugnare. Så vill man så kan man hålla på och pillra med de här olika parametrarna för hur vattnet ska se ut. Vatten är jättekul att hålla på och pillra med så det kan jag nästan rekommendera att man gör. Men, nu har vi i alla fall tittat på hur man använder L3DT och vi har plockat in lite vatten i scenen också så nu börjar den här scenen bli så pass fin att man nästan kan faktiskt använda den till någonting. Som sagt, L3DT finns bara för Windows, men för att alla Mac och Linux-människor också ska kunna använda sig av värdar så har jag genererat en fyra, fem olika värdar och lagt på webbsidan där så ni kan ladda ner dem där om ni vill också. Om ni även har en PC så får ni gärna gå in och installera det här L3DT och generera lite värdar och det är inte första gången kanske man blir nöjd med värden som man har skapat sig så man kanske vill upprepa det här några gånger tills man får ungefär den värden som man hade i huvudet att man ville ha men så här kan vi använda i alla fall L3DT för att generera världar och inte minst texturer på världar. Tack!